Vid kommunfullmäktige i Örebro den 20 mars utbröt en hetsig debatt om en förhalad motion. Anklagelser om fiffel och manipulation av namnunderskrifter som ledde till att man avbröt sändningen. Ni hade möte här med mig förut som gick ut på, som du brukar göra, att det har blivit jävligt jobbigt sedan Marcus Allard kom in. Ja, alltså, tror ni att jag kommer sluta? Tror ni att jag är här för att ni ska ha det gött? Ni har fuskat bort en folkomröstning. Ni har pissat örebroarna i ansiktet. Och du står här. Du står i talarstolen och säger att örebroarna är för korkade för att få rösta om den här saken i folkomröstning. Och du skäms inte ens. Jag frågade, vad kostar BRT? Vad är kostnaden uppe? Kemal Husu, du är ansvarig för den här skiten. Vad har BRT kostat hittills? Du brukar gå upp och briljera om hur jävla fel jag har. Kan inte du göra det? Kan du inte bara berätta? Vad har det kostat hittills? Du vill inte göra det. Varför vill du inte berätta vad det kostat hittills? Kom igen nu, Kemal. Vad har det kostat hittills? Jag vill bara säga det. Det blev så fruktansvärt när Marcus Allard kom in i kommunfullmäktige. Bara, fan vad nice det är att ni tycker så. Fan vad nice det är. Jag vet så jävla många människor som sitter i det här landet och är så jävla flyförbannade. De går upp tidigt på morgonen, de scrollar igenom medieflödet och det enda de vill göra är att slå någon på käften för de är så lacka över den här samhällsutvecklingen. Riks har träffat Marcus Allard. Välkommen Marcus Allard, partiledare för Örebropartiet. Tack så mycket. Så kan du förklara vad som hände under Örebro kommunfullmäktige igår angående hanteringen av namnunderskrifter och folkomröstningsprocessen? Mm. Vi hade ju motion om att man skulle folkomrösta om de här superbussarna i Örebro som väl ingen i det här landet missat vid det här laget. Men det är i alla fall man ska införa en egen fil till bussarna på bekostnad av biltrafiken och alla i Örebro hatar det här. Igår behandlade vi en motion som jag la i kommunfullmäktige den 9 april 2021. Så det här var alltså en motion som de har förhalat med 3 år. Och motionen handlar om att man ska få folkomrösta. Att örebroarna ska få folkomrösta om huruvida vi ska ha det här hatade bussprojektet. Och trots att det har gått 3 år så är vi fortfarande bara i inledningen av att införa det här. För de vill ha det här i hela stan och ingen vill ha det här i princip. Och tidigare så har vi då gällande då det här med namnunderskrifter, anledningen till varför jag tog upp det här i debatten och varför det blev tjafs om det är för att tidigare så har vi samlat in namnunderskrifter inom ramen för så kallat folkinitiativ som det heter, som bland annat Sverigedemokraterna gjorde i Sölvesborg där, och så som Örebropartiet, Sverigedemokraterna, Liberalerna och det oberoende gruppen Trafikupproret tillsammans med en massa andra fristående aktörer samlade in i Örebro för att få till stånd en folkomröstning. Det är det som en folkinitiativ är. Att man ska samla in 10% av de röstberättigades, alltså de röstberättigade i kommunen eller regionens underskrifter, och då kan man få en folkomröstning. Och varje gång man ska förklara det här så bara så här, man hör ju själv att det liksom det blir, jag vet inte, det kanske blir så här tekniskt, man bara zoomar ut. Men summa summarum, namnunderskrifter för att få till en folkomröstning. Så. Och det samlade vi in 2021 i samband med att vi la den här motionen då. Och det som händer sen är ju att kommunen fuskar med de här namnunderskrifterna. Och då blir det helt plötsligt inte så här bara en fråga om så här, några tråkiga jävla bussar i en stad som Örebro, som kanske inte merparten av landet är så här, särskilt superintresserad om. Utan då har vi helt plötsligt att göra med någon form av demokratiskandal. Och det finns ju flera liksom, sätt som de har fuskat på som är jäkligt så här, anmärkningsvärda. Och det här är väl en sån här grej som jag kommer att sitta på och så här karva in, så här, skriva så här, de fuskar om bussarna så här, dagen jag spärras in i en sån här madrasserad cell. För att det känns liksom som att jag har tjatat om det här i 3 år typ, återkommer till det här. Men det har inte blivit tillräckligt stort liv kring det, för att det är verkligen, alltså det är precis så sjukt som det låter. Men jag vill såklart fråga lite om det här med fuskandet. Mm. Men vad är det som har gjort att det har tagit så lång tid till att börja med? Så lång tid med motionen, menar du? Ja, precis. Du säger att det har tagit nästan 3 år. De har saboterat motionen. De gör så. Kommunstyren runt om i landet har all möjlighet i världen att låta en motion ligga och bara samla damm på ett skrivbord. Och det är så de gör. Så det är för att de har valt att förhala motionen. Det är därför det tar 3 år. Motionssvaret är ju typ så här 1 eller 2 sidor. Det går på en kvart att skriva det. Och vi vet ju redan att styret inte vill ha en folkomröstning. Så det är liksom inget, det är inte konstigt än att de har förhalat motionen. Och det är så här svensk kommunpolitik går till. Det är så det ser ut. Och vad har du för bevis på att det har pågått fusk kring det här? Ja, nu skulle jag egentligen suttit med min låda med de här alla tusentals namnskrifterna här. Men
Men det är ju, vi har ju gått igenom alla namnunderskrifter. Och så har vi tittat på de, så här, när de underkände allting så sa de att si och så här många underskrifter är inte, uppfyller inte lagkraven typ. Och då är det lite så här, det ställs ju lite krav på namn, personnummer, adressuppgift och så vidare. Och då började vi ju såklart, vi begärde ju ut alla de här granskade underskrifterna och så började vi titta på alla underskrifter som de hade underkänt. Och då hittade vi då att de har ju felaktigt underkänt över 2200 namnunderskrifter på ett felaktigt sätt. Jag tror att det är runt 922 eller något sånt där som det handlar om att de, om du hade skrivit typ Ringgatan 1 och inte hade skrivit postnummer eller så, då blev den underkänd, vilket i lagens mening är fel, så det fick man ändra sen. Men det som var mest sjukt i det hela, det var att de hade skrivit om 1315 personnummer. För att Örebro kommun gjorde då att tjänstemännen skulle liksom titta på de här namnteckningarna, för att det är viktigt att säga att när man gör folkinitiativ så måste det vara analoga underskrifter. Du får enligt lag inte ha en digital insamling, för då hade vi varit klara på en pisskvart om du kunde signera med så här bank-ID typ. Så att du måste skriva med papper och penna. Och då så sitter då 30 stycken tjänstemän, eller jag vet inte riktigt hur många, men en massa tjänstemän, och tittar på de här underskrifterna. Och så ska de då tolka personnumret och så ska de skriva in det i en typ en Excel-fil och sen ska de låta personnumret matcha mot folkbokföringsregistret för att se, är den här personen skriven i kommunen? Är personen röstberättigad här? Och det är där det här intressanta sker då, att vi tittar då på alla personnummer som de har underkänt, så vi, och det får vi inte ut i så här Excel-underlag, så vi får ut utskrivna Excel-sidor på A4, så här flera tusentals stycken, så vi sitter så här, går igenom bit efter bit. Och det vi ser då är ju att personnumren matchar inte med det som de påstår står på pappret. Det vill säga, tjänstemännen har skrivit om personnumren. Tjänstemännen har ändrat personnumren. Och då kan man tänka så här, ja men det är väl lätt hänt om någon skriver lite kluddigt att en trea blir en åtta eller en etta kanske blir en sjua beroende på vad man har för handstil. Men här har vi att göra med typ en etta som blir en åtta, eller alltså så här, en mjuk siffra blir en hård siffra och så vidare. Och det är så pass många, så av de 1943 tror jag det var, personnummer som kommunen säger inte matchar med folkbokföringsregistret, så utgör de här 1315 personnumren som kommuntjänstemän har skrivit om då, de utgör 67,7%. Så man, alltså 67,7% av de som underskrifterna som kommunen påstår är fake är ju inte fake. Så det är ju ingen, alltså det är ingen liten felmarginal. Du råkar ju inte skriva om 67,7% av personnumren. Så det är alltså svart på vitt att de har suttit och ändrat här. Och det är, det kan inte kallas för någonting annat än fusk. Det är alltså personer som har uppgett korrekta uppgifter, men då måste man ändra deras uppgifter för att de ska kunna underkännas. Det är därför de gör så. Och du gjorde ju ett tal på det här mötet som ja, var rätt passionerad kan man säga. Du var ganska upprörd. Mm. Och det har varit reaktioner på det. Vad fick du för reaktioner på din energi, eller vad man ska säga? I kommunfullmäktige menar du, igår? Ja. Ja, deras reaktioner är som vanligt när jag tycker att det är fel att man fuskar bort en folkomröstning eller finansiera islamister eller vad det kan vara. Och det är att jag är fruktansvärd och så vidare. Så att det de gör är att vid ett tillfälle så avbryter de i mig när jag börjar gå in på att, för det är också en viktig detalj för övrigt. I den här debatten så tar jag upp att en av de granskningsledarna som man utsåg till att hantera den här processen med personnumren, han är inte bara tjänsteman utan han är också socialdemokratisk politiker som själv har röstat för införandet av bussar. De andra tjänstemännen som har hanterat de här listorna, det har kommundirektören valt att hemligstämpla. Så de har hemligstämplat vem som har ändrat vilka personnummer. Så jag tar upp det här, jag nämner mitt namn. Och det är då socialdemokratiska ordföranden i kommunfullmäktige, man verkligen märker, han har byggt upp så här rejäl aggressivitet och så bara börjar han så här dampbanka med sin klubba, börjar avbryta mig. Och sen avbryter han kommunfullmäktige, han skriker att sändningen, eller ja, säger att sändningen ska avbrytas, och sen så därefter så ska de samla alla gruppledare då, vilket ju är typ de lokala partiledarna, man ska säga. Och jag representerar ju ÖP, så jag är gruppledare för ÖP. Så då är det vi och sen så de tre mötesordförandena som ska samlas i ett rum där de då ska gå igenom vad är egentligen som hände nu. Och
Det som egentligen händer på de här mötena, för de har såna här då och då, det är ju någon form av så här mårunda om Marcus Allard. Så då ska alla, då turas alla om och ska berätta liksom att jag är ett as och att jag har förstört stämningen i kommunfullmäktige, och det känns inte tryggt när jag frågar dem varför de har fuskat bort en folkomröstning. Det är inget kul att gå till kommunfullmäktige när jag håller på och ställer på dem. Och så allt det här om god ton och du vet. Jag tipsar väl dem att om de har ett problem om att jag sitter i KF, så får de ju ta det med väljarna. Då får de kanske utse den här sossen till att räkna röster då i fortsättningen. Jag vet inte hur de ska lösa det riktigt. Det gick inte in riktigt. Stämningen blev inte bättre. Så jag lämnade det mötet och sen så fortsätter vi. Och då ställer jag liksom på dem frågor. Allt det här går ju att se i det här klippet. Så här, men jag frågar ju så här, hur kommer det sig att de här personnumren ändrades då? Om det inte är fusk, hur fan kommer det sig att man så här, 1315 personnummer bara ändras? Är det så här, var det otur med vädret? Regnade det i Excel-filen typ? Eller vad är det som har hänt? Är det ett spöke som har kommit in? Och så frågar jag lite sådana här andra frågor som, vad är kostnaden för BRT uppe i nu? Så här, håller ni budget? Vi vet ju att de inte håller budget. Och så. Men de inte svarar på någonting av det här, så de är bara helt tysta. Och jag vet inte, jag ber väl ordet 8 gånger på raken kanske? Och ger dem verkligen chansen att så här, svara på frågorna gång på gång, men de skiter i det. Och man får den här typen av svar som är, i den mån de argumenterar i början, så är det typ så här, men örebroarna, de är för korkade för att få rösta om bussarna. Och de tar ju också upp att domstolarna har gett dem rätt, för att vi överklagade beslutet med de här namnunderskrifterna. Då vi skickar in dem till förvaltningsrätten, sen kammarrätten och sen är det högsta förvaltningsdomstolen. Och alla tre instanserna gav ju kommunen rätt, men alla skriver också i sin dom en ganska viktig detalj, och det är så här, vi har inte tittat på den åberopade bevisningen. De har inte tittat på namnunderskrifterna. Och det är ju typ en ganska relevant detalj, för att det är ju bevis för att de har underkänt 2200 underskrifter mer än så felaktigt. Men känner du själv, eftersom att de avbröt sändning och att det blev bemött på det här sättet, önskar du att du själv hade hanterat det annorlunda, eller känner du att det här är det bästa sättet att försöka nå fram det som du vill ha sagt? Ja, alltså om jag hade betett mig, jag tror att det finns en annan så här luttrad veteran i många kommunfullmäktige i landet som har låtit sig mobbas till tystnad och som har tröttnat. Och jag blir ganska trött i längden på att så här, det ser ut som det gör i det här landet. Men om man liksom ska reagera med likgiltighet inför helt öppen korruption, inför att de har fuskat bort örebroarnas namnunderskrifter. Liksom, du vet det här, man stod där i så här snöblandat regn, och det kommer fram den här pensionären med rullator typ. Och hon undrar, vad är det där för något? Och så berättar man, liksom, men det är så här, vi gör en namninsamling för att stoppa superbussarna, vi vill ha en folkomröstning. Och så det, hon har svårt att se, hon står och darrar när hon skriver på den här lappen, och hon fryser, och det är så här, och det är någonting som engagerar henne. Och de bara pissar på henne liksom. De pissar på varenda jävel som har varit med och skrivit under de här namnunderskrifterna. De skiter fullständigt i folket. Och jag ser det här varje dag. Det är inte en gång. Det är så här, det är frågan om så här, ska vi stjäla örebroarnas pengar och skänka till islamister? Ska vi ha IS-dagis? Ska vi slakta äldreboenden i Örebrotorp? Ska vi lägga ner busslinjen till Kismo eller skolorna i Sörby? Och du vet, you know the drill. Alltså det är så här de beter sig. Om jag bara då skulle stå där som vissa helt sjuka jävla nunnor vill att jag ska göra, bara stå och reagera med likgiltighet, då är inte jag en människa. Och det är mitt problem, att jag är det. Jag brinner fan för det här, på riktigt. Och sen ska ju också sägas att det är väl de reaktionerna som man hör från kanske lite mer etablerade röster som sitter med näsan upp i vädret, du vet, och har privilegier att kunna tycka att så här, nej men det är klart att man ska vara likgiltig inför det här faktum att de här jävla kräken förstör vårt land. Men sen är det de flesta av mina väljare, de tycker att det är ett mirakel att det inte har gått löst och blivit våldsam in i kommunfullmäktige. Att det är liksom det man hör. Att så här, jag hade fan aldrig klarat mer än 5 minuter. Jag hade ju nitat dem. Och det ska man också komma ihåg, att så här, Sverige är ju ett delat land. Så, där eliten är på ena halvan och folkflertalet är på den andra. Och jag vill kämpa för den sistnämnda. Du nämnde också här att
det är hemlighetsstämplat. Mm. Kan du berätta mer, varför har man gjort så, att man har hemlighetsstämplat det? Vad ligger bakom det? Ja, det borde ni fråga kommundirektören, men de tyckte att det var bra att hemligstämpla. De ville inte att tjänstemännen skulle, att det skulle komma ut vem som hade hanterat vad. Och så här, jag kan ju svara på frågan, det är ju för att de har fuskat. Det är ju därför de har gjort det. Och nu ska de hålla ryggen på varandra. Och det är så det ser ut. Och du vet, det som är det generella här, det finns ju det specifika fallet, hur de har gjort i just det här fallet. Men den generella tendensen, och den kommer, folk kommer se den gång på gång på gång i hur svensk politik artar sig, det är att de etablerade partierna, oftast är det Socialdemokraterna, för de har haft makten och har makten fortsatt mest i alla kommuner och så här. Men det de brukar göra, det är att de tar liksom och trasslar in sig i en massa sådana här administrativa, byråkratiska, formella processer. Som är så här att, när man säger, ja men ni har ju fuskat med det här. Och då liksom har de bara trasslat in sig i massa detaljer, och så säger de liksom, ja men överklaga det här och bara trassla ut det här då. Vad löste då? På någon slags provokativ, det här kanske är en väldigt konstig liknelse, men jag tror att många kanske som, ja, men har blivit felaktigt utförsäkrade, eller som har, du vet, så här, fått byggnadsnämnden efter sig för att man typ målade om sin brevlåda i fel kulör som stadsantikvarien inte gillar eller något så här. Alla som har haft att göra med den här Kafka-byråkratin som vi har i det här sinnessjuka landet, de känner igen sig. Att de... Det är som någon form av nästan skenrättegång, alltså det liknar typ gamla öststaterna på något sätt. Så här, det spelar ingen roll, de har hittat på ett case som de trasslar in sig i, och sen är det upp till dig att bevisa att de har gjort fel, och då ska du trassla ut hela det här trasslet, och så lägger du jättemycket energi på det här, så här att Örebropartiet lägger as mycket tid på att gå igenom alla de här underskrifterna, och sen när man har bevisat det så studsar bollen liksom knappt mot väggen, att det händer inte så mycket. Det är så här, ja, vi når ut begränsat, typ, vi når ut via er på Riks, och det är så här, men så här, de etablerade medierna har inte ens tagit det där. Jag vet ju hur många som helst som har tipsat Uppdrag granskning om det här. Vad hoppas du ska ske hädanefter? Att folk blir jävligt förbannade och röstar bort de här asen. Alltså det är ju det som måste ske. Alltså det är ju den bistra sanningen. Men det går ju trögt. Det gäller ju att nå ut så att vi får inte bara nya partier utan också en ny sorts politik. Alltså en ny sorts politiskt tänkande. Så att man inte får nya partier som integreras i det gamla tänkandet, det här systemtänkandet som handlar om att trycka ner folket. Så svar på din fråga, vi behöver nya politiker, vi behöver nya partier. Tack så mycket Marcus Allard, partiledare för Örebropartiet. Tack själv. Och tack för att ni tittar på Riks.